Nu ska vi prata fotboll, för våra nordiska vänner på Island har blivit den stora snackisen under fotbolls-EM. På söndag spelar de oväntat kvartsfinal mot värdnationen Frankrike. Igår landade vårt team på Island och vi ska säga hej till vår reporter Daniel Kristiansson på plats. God morgon! Tidig god morgon säger vi från Reykjavik. Absolut, klockan är strax 6 här kan jag säga. Det låter skönt, det är härligt, det är friskt. Man ska vara uppe tidigt, särskilt på Island. På Island är alla uppe tidigt, tror vi i alla fall. Du, det är 2 dagar kvar. Hur är det där borta nu inför den stora matchen? Ja, det är klart att det råder. Här är ganska lugnt i och för sig. Vi är ungefär en halv mil från Reykjavik City. Vi har tagit oss ut här vid de fina vidderna här. Lite isländsk känsla fick vi ändå när vi kom hit. Det är klart att det är en enorm förväntan i luften på detta isländska landslag som ska spela en kvartsfinal i fotbolls-VM mot självaste värdnationen Frankrike. Och igår var vi med en del i TV4 och i våra superlivesändningar som vi har under våra sändningar och matcher. Pratade bland annat med Peter Martinsson som är gammal profil i Hammarby, en gång i Allsvenskan och även i Stoke i Premier League i England, som jobbar för den isländska televisionen och pendlar mellan Frankrike och Island för att de har inte så mycket pengar, så de har liksom inte råd att skicka ett helt gäng som vi gör på TV4. Men i alla fall, det finns en stor förväntan på detta isländska lag. Många tror verkligen att Island kan besegra detta Frankrike. Ett Island som har haft handbollslandslaget tidigare, som tog OS-silver i Peking 2008 och damlandslaget med 3 stycken EM. Men det här är absolut det största och oerhört chockerande för många såklart, men stor förväntan i luften. Du ger det isländska folket Sverige någon cred alls. De har ju ändå vår förbundskapten. Det gör de. Alla pratar mycket väl om Lars Lagerbäck, svensken. Lasse, han har gjort så otroligt mycket för Island och i synnerhet och svenska, eller detta fotbollslandslag. Så att Lagerbäck hyllas enormt överallt och vi pratade med väldigt mycket folk igår också under matchen mellan Polen och Portugal som vi bevakade lite grann med ett stort postintresse för övrigt. Många polacker på Island som bor här som hyllar Lagerbäck enormt. Så att många tror på ett smärre under faktiskt på söndag när över 10 000 kommer kolla på en storbildsskärm inne i Reykjavik och följa matchen mot Frankrike. Ah, vad häftigt. Vilken stämning det kommer vara. Tack så mycket för att ni var med oss och ha det så bra på Island.